Okej, shushu, välkomna tillbaka allihopa, live boom här. Jag sitter här med en ny dunderartist. Jag tänker inte presentera honom, jag tycker han får presentera sig själv. Vad heter du, broder? Shushu, jag heter Wafi. Wafi, är du bra med det eller? Ja, själv då. Det är bara bra, broder. Jag bor i Västerort, Stockholm. Vad bor du? Jag bor i Sundsvall. Sundsvall? Ja. Okej, bror, du har släppt en dunder låt, inte Perugia. Ja. Satsade på bollen men var hatad av min tränare. Satsade på skolan men var hatad av min lärare. Som glass, jag lägger dem i en bägare. Klev in i gamet, de hatar snart vi alla ägare. Jag var 15 bass, började med musik. Släppte låta med de andra, släppte keys, yeah, yeah. Men det här låten var dunder, ja. Vem producerade den förresten? Zinod heter han. Zinod? Ja. Fet, är han första låt eller vet du något om honom? Jag har sett att han lägger upp mycket på YouTube och sådär. Okej. Plockade. Alltså vad så du hittade eller? Ja. Du var inne på YouTube, du checkade, sen du hittade bitet. Ja, han är fet faktiskt, shoutout till honom. Shoutout till honom, och sen du kommer till Unga Scener, de gjorde video och allting med den, eller hur? Ja, fan fett, shoutout till Unga Scener också, jag länkar deras kanal här nere, ni får checka in det. Men, vi ska checka igenom den här videon, bror. Jag gillar den här videon fett mycket. Ja, den handlar om någonting alltså. Du påminner om en viss artist från USA, han heter Polo G. Vet du vem Polo G är? Ja, jag brukar lyssna på honom. Okej. Tror du har fått lite inspiration från honom eller? Ja, jag ser faktiskt. Såhär berättande sättet, han gör låtar sådär. Fan fett. Wafi. Jag måste säga en sak bro innan den här låten börjar bror. Den är på Unga Scener, visst? Ja. Första låten jag såg för Unga Scener, eller jag sett Unga Scener ett tag nu. Jag såg Lil Jens och jag sett MPL, alla de här. Ja. Jag såg den här AJ, heter han AJB? Ja, AJB. Foreign. Ja. Och då jag såg den här låten direkt efter, jag visste det. Jag skulle ha banger min bror, fattar du bror? AJB, han är tung man. Han är tung, visst? Ja. Shoutout till honom också. Abdi, Banki, Mohammed. Dile, Montana, Ali. Det här är dina grabbar eller de som spelar i lag på riktigt? Det är mina grabbar. Det är dina grabbar. Fast du vet, alltså, det skulle vara meningen att vet, jag säger jag hatar dem min tränare, så det är meningen. Okej. Fet. Masoud, förra året jag tog bollen till Perugia. Det här året allt jag tänker det är mola. Jobbar 24, ingen motherfucking snosa. Mamma sa min son, satsa bara på din skola. Förra året jag tog bollen till Perugia. Det här året allt jag tänker det är mola. Jobbar 24, ingen motherfucking snosa. Mamma sa min son, satsa bara på din skola. Mamma kastar bort karriär och hon kastar bort sitt liv. För att Benny man ska aldrig må sådär skit. Hon sa varje sekund räknas och slösa inte din tid. Nu du på med Philip Lane, nu du på med Lubitins, yeah, yeah. Hey, bror, Walla, jag måste bara säga, din morsa måste vara stolt. Ja, hon är fett stolt. Walla, för jag vet vad bror, ja. Om jag vill låta morsan sjunga såhär, min morsa hade blivit glad, walla, förstår du? Vad var din morsas reaktion när hon fick höra med att den här orden du sjöng om henne, förstår du? Hon grät alltså. Härligt? Ja. Hon grät på riktigt? Ja. Okej, jag tänkte min son, han är värsta grejerna för mig, eller? Walla, jag tänker mig för just nu, bror. Inte bara för att lägga folk i fuck sådär liksom. Men det är många som gör sina alltså, mammor onödigt stressade, förstår du bror? Det är många som såhär, liksom, de tänker inte på en, de ser morsan ringa dem, de lägger den i fickan sådär och säger bror, morsan det är det finaste vi har, förstår du bror? Hon har alltid varit där liksom. Exakt, så bror jag backar fett mycket, vad tyngre du ja. Och för dig jag kommer kriga, vi gick från Paberi, mamma nu vi rika. Och när det blivit tufft då det farsar vid min sida. Ingen är som dig, du har alltid fått lida. Kolla hur de hatar, lejon under fruktas utan att ens prata. Hunden han bara skäller mannen, låt han bara gapa. De tror inte på Gud men de går ändå med Satan, yeah. Nu vi lever våra liv. Gå och fråga sig för din. Vita block med mina jeans. Nu de gizarna bredvid. Ja de kommer när vi är rik. Över dem vi tar kliv. Förra året jag tog bollen till Perugia. Det här året allt jag tänker det är mola. Jobbar 24, ingen motherfucking snosa. Mamma sa min son, satsa bara på din skola. För det drar nära någon film. Var det Emil som gjorde allt? Ja. Walla, Emil du skitsar aldrig bro. Han är sjuk. Ingen motherfucking snosa. Mamma sa min son, satsa bara på din skola. Har du sett den här eller? Satsade på bollen men var hatad av min tränare. Satsade på skolan men var hatad av min lärare. Som klass jag lägger dem i en bägare. Klev in i gamet de hoppas. Den här, är det Michelle? Är det Michelle familjen eller? Ja. Det här Tyrone i Lästra. Ja. Visst Tyrone? Ja. Shout out Tyrone, vilket tung artist. Jag tror från Flea eller var det här? Ja. Från Flea, okej. Eller något sånt där. Men hur kunde de göra en TikTok till din låt innan den är ute? Alltså, kan man göra ändå? Jag la ju ut på Insta. Okej. Okay. Alltså den där delen av låten. Ja, den lilla grejen eller hur? Ja. Så då kunde du se från lilla grejen eller? Sen det var, den gick viral på TikTok såhär. Okay. Har du TikTok-konto eller? Ja, fast jag gör inte TikTok. Okay, mina grabbar gör, jag brukar vara med ibland sådär. Ja, jag kollar. Kärna till TikTok, alla som är TikTok, alla jag backar alltså. Vi bara TikTok, den har mer användare än Instagram just nu, jag kollar det bror. Det är helt sjukt ja. Ja, men det är roligt bror faktiskt. Fett, men det är coolt att du lägger in den här bror, det är inte många som har gjort det här förut alltså. Satsade på bollen men var hatad av min tränare. Satsade på skolan men var hatad av min lärare. Som glass, jag lägger dem i en bägare. Klev in i gamet, de hatar snart vi alla ägare. Jag var 15 bass, började med musik. Släppte låta med de andra, släppte keys, yeah yeah. Det här livet
blivit som ett krig. Gör man fel, du blir smattrad, ingen pris. Nej, nej, jag har drömmar, jag vill bli som en artist. Inte känd, bara para i taktik. Yeah, yeah, nummer ett, man har alla andra skit. Sätter staden på kartan som en spik. Yeah, yeah. Min Forsberg? Ja, han satt Sundsvall på kartan. Är han från Sundsvall, va? Ey bro, Emil Forsberg, det är en av mina favoritspelare jag sagt på allt. Shoutout till Emil Forsberg. Alltså folk i Sundsvall, ser de upp till Emil Forsberg nästan, eller? Alltså fotbollsspelarna, ja. Mm. Det blir så han har lyckats. Han har lyckats, vi kan lyckas. Okej, okay, cool. Men var det en favorit till dig när du var lite, eller? Alltså nej. Okej, men bror, du har bäst. Men han är, alltså, han är bra så här. Mm. Alla vill lyckas för att han lyckades. Exakt, det blir en sån inspiration. Han öppnade upp en dörr typ. Jag kopplar. Jag vill bara leva vidare, flyga Kuba med en mamacita. Starta hela spelet, de andra här är styrda. Gängen som kuban, sluta smådda fucking flyga. Förra året jag tog bollen till Perugia. Det här året allt jag tänker det är mola. Jobbar 24, ingen motherfucking snosa. Mamma sa min son, satsar bara på din skola. Förra året jag tog bollen till Perugia. Det här året allt jag tänker det är mola. Jobbar 24, ingen motherfucking snosa. Mamma sa min son, satsar bara på din skola. En riktigt, riktigt tung låt, ja. Är du nöjd med den? Ja, är det den första låten jag drar ut med, eller? Ja, valla, faktiskt. Jag är helt nöjd, alltså. Ey, fy fan vad tungt, valla. Jag tycker det här är... Alltså, riktigt, bro, jag blev glad när jag såg den låten, förstår du? Mm. Och jag brukar dela vissa grejer på Instagram ibland när jag ser något tungt, liksom. Mm. Och jag har aldrig fått så mycket delningar. Alltså, de delar min story vidare när jag delar din, fattar du, bro? Mm. Så jag ser engagemanget när du släpper din låt. Och det betyder att folk gillar det, förstår du, bro? Det handlar om budskapet egentligen, alltså. Mm. Så låten är sådär budskap. Du är nöjd med hur du kom fram, eller? Ja, jag förstår. Vissa har skrivit texter, vissa ser filmer, vissa sjunger sina budskap som du gör, förstår du? Dunder, bror. Jag har lite fråga här till dig, min bror, okej? Okay? Om du säger att topp tre favoritartister i Sverige, bror. Vad du vill. Från Håkan Hellström till Biggie Juke, vad du vill, bror? J-Lo, Antoine, sen... Alltså, jag vet inte. Fet. Yasin är där, men det känns Yasin, han är goat här. Yasin, han är riktigt. Men om du fick välja en specifik artist att göra en låt med, bror. Hur du vill, vart du vill, hela världen, bror. Hela världen? Hela världen, du får tänka jättefritt. Jag tror Polo G eller Tory Lanez. Vem är din favorit YouTube i Sverige, bror? Life of Moon, såklart. Okej, bror, jag såg den här videon, det var jättemycket somalier, okej? Ja. Hur många somalier finns det egentligen i Sundsvall? Jag vill verkligen veta det här, bror. Bror, det går inte att räkna. Det går inte att räkna, va? Men det är många. Det är många. Kan du säga något på somaliska? Något ord? Mafiantai. Mafiantai. Vad är det värsta dialekten, bror? Ey, vad tungt det är. Vilken land kommer du ifrån? Irak. Irak? Ja. Okej, bror, kära till Irak. Kära till alla somalier i Irak i hela Sundsvall, hela Sverige. Okej, nu ska vi köra lite segment. Det heter trendigt eller inte trendigt. Jag visar dig lite. Du kan applaga, okej? Okay? Gillar du designers? Ja. Gör det? Ja. Det här, det är några Nike. Jag vet inte, bror. Jag klipper in den skärmen så ni ser samtidigt. Vad tycker du om den här? Nej. Du skulle inte kunna rocka den, eller? Den ser konstig ut, man. Lite over the top. Ja. Ja, du gör inte collaben sådär. Nej. Gillar du Nike annars? Ja, faktiskt. Gillar Nike annars? Ja, men det var för mycket så här. Från rosa till svart, det där är faktum. Om det skulle vara helt svart, kanske? Ja. Alla? Ja. Fet. Vad tycker du om de här skorna, bror? Är de inte fräscha? De är fräscha, men de är basic egentligen. Alltså. Har du sett folk ha på sig dem? Nej. Jag har sett, okej. Okay. Alltså, det står bara på sidan, Philip Plain, man. Så... Man skulle hellre vilja ha typ sådär lite mer sådär Philip Plain-grej, eller? Det är det. Det här skallar du blir, visst? Ja, någonting sådär, som gör det unikt, liksom. Okej, okay, vad sköna. Men det blir nej, visst? Ja. Okej, bror. Den här Versace-kepsen då, vad tycker du om den här? Så jag brukar inte ha kepsar på mig, men den här ändå, alltså, jag skulle kunna ha på mig den. Skulle kunna rocka den, va? Ja, okej. Okay. Den måste matcha långt, du vet, man måste matcha ändå. Jag tänker mig, det här är svår att matcha den här med, bror. Men om man får till den, det kan vara riktigt kattigt, tror jag. Det är det, man måste matcha den. Okej, men den var skön. Jag skulle också säga ja till den här, bror. Den här Palm Angels, tror jag. Palm Angels, de har dömda kläder, alla. Den var fet ändå, visst? Ja, den här skulle jag rocka. Okej. Jag gillar deras, vad heter det? Deras Freshies också. Vilken färg de gillar du mest? Alltså, den här typ beige, du vet, den här. Den beige katten. De här maskinoskorna då? Du har ju på dig vissa maskinoskor nu, ja. Mina är snyggare, alltså. De här dina är katterna faktiskt, men de är också ganska fräscha faktiskt. Skulle du kunna ta på dig dem, bror? Alltså, helt ärligt, nej. Inte din stil, visst? Nej, det är inte min stil. Sen jag försökte hype upp dig bara, bror. Jag skulle inte använda de här, bror. Jag skulle inte kunna använda dem, bror. Den här Philip Plain-tröjan, bror. Innan du säger någonting, bror. Vissa människor älskar det här. Vissa människor hatar Philip Plain. Vad tycker du om alltså, det här? Jag gillar såna här grejer när det är mycket, du vet, när det är så här, mycket att se. När det är mycket att se sådär, visst? Att visa upp att det är så här mycket saker, eller? Ja, det är det. Okej. Okay. Men den här hunden då? De är så här, Philip Plain, de är så här unik, typ. Och så Versace också. Det är mycket så här.
Att mycket pågår ju, eller det är sånt jag gillar väl faktiskt. Fet, nu, nu jag har basic men alltså. Ja, jag kommer att röra bror. Men du skulle kunna rocka en sån här, eller jag skulle lätt. Vi säger så här, du ska ha en show, okej? Okay? Du har en stylist och säger du ska ha på dig den här skjortan för 10 lax. Du vet inte vilken skjorta det är, men hon kommer med den här Versace skjortan, bror. Och du ska rocka den. Hade du sagt såhär, du hade brockat, nej jag ska byta, jag ska inte gå upp på scenen med den här. Eller hade du brockat den här, bror? Alltså, well, helt ärligt, jag tror jag skulle ha haft på mig den då alltså. Det är inte, det, jag tycker den är inte så ful egentligen. Sanningen. Men det är inte något som jag skulle så här ha på mig hela tiden så här, som jag älskar, som jag dör för, men jag är ändå nice här. Min fucking bror, det är jag. Tack. Tänker du? Hey, jag hoppas du är med på min kanal fler gånger, bror. Ja, när du kommer till Stockholm, du vet själv, du bara linka. Sundsvall gänget, Sundsvall när vi är där, jag kommer linka upp alla somalier, min bror. Vet du här med TikTok? Funky, funky. Satsade på bollen men var hatad av dem i tränare. Satsade på skolan men var hatad av dem i lärare. Som glass, jag lägger dem i en bägare. Klev in i gamet, de hatar snart vi alla ägare. Jag var 15 bas, börja med musik. Släppte låta med de andra, släppte keys, yeah, yeah, det här livet. Funky min bror, vi ska komma till dig, min fucking bror, okej? Okay? Men i alla fall, jag länkar Waffis alla låtar här nere, Instagram. Lyssna på hans nya låt, det finns en video med unga scener som jag länkar här nere. Det finns på Spotify också. Jag länkar den, följ mig på Instagram, glöm inte följa mig på Instagram. Vi är väldigt nära 40k. 40k på Instagram var väldigt nice. Ses vi nästa gång, ha det jävligt bra. 40k, fucking bror, ja. Som glass, jag lägger dem i en bägare. Klev in i gamet, de hotar snart vi alla ägare. Jag var 15 bas, börja med musik. Släpp det låta med dem.